tankarna på thai-mat från stället runt hörnet upptog mina tankar och gjorde mig allt mer och mer okoncentrerad i takt med att lunchtiden närmade sig. Ingen bokar hotell i december. Vid det här laget var nästan alla rum bokade och de bästa priserna är ett minne blott. Men såklart fanns det fortfarande en chans att någon ville göra en sista minuten bokning. Så jag väntade. Redo på ljudet från telefonen. Två klara toner signalerade ett inkommande samtal. Jag sneglade på klockan. Självklart. Precis innan min rast, tänkte jag för mig själv. Jag svarade med min mest professionella röst. Välkommen till bokningsavdelningen. Tack för att du ringer. Hur kan jag vara till hjälp? Jo, jag står vid receptionen på Towers och de säger att det är något problem med vår bokning. Jag glömde genast lunchen och började hjälpa till. Jag är ledsen när några har blivit fel. Skulle jag kunna få ditt namn och namnet på hotellet du bokat? Jag heter Sandra Larsson och jag är på Bainbridge Towers och Resort. Osäker på platsen gjorde jag en snabb sökning i datorn. Är du säker på att hotellet du är på tillhör oss? Jag kan inte hitta det i systemet. Jag ringde numret jag fick av receptionen. Var är hotellet beläget? Montserrat, Karibien. Jag sökte igen. Denna gången på alla hotell i området för att försöka hitta det. Fortfarande dök inget upp och jag hoppades att de skulle ta det bra. Vi har inga hotell i det området. Eftersom det uppenbarligen blir något väldigt fel i kommunikationen så tillåt mig att koppla det vidare till kundtjänst som kan försöka hjälpa dig att lösa det här. Du kan inte mena allvar. Jag bokar det här hotellet. Jag tog av mig mitt headset när ett kraftigt muller vibrerade i mina hörlurar. Vad som än hade orsakat oljudet hade också avbrutit samtalet. Och kvar fanns bara den monotoma signalen. Jag kontrollerade snabbt min hörsel och satte på mig headsetet igen inför nästa samtal. Välkommen till bokningsavdelningen. Tack för att du ringer. Hur kan jag vara till hjälp? Detta är helt oacceptabelt. Hör jag en man med bestämd röst säga. Jag har använt mig av ert hotell i nästan 2 decennier. Och nu kommer jag fram bara för att få informerat av receptionisten att min bokning inte har slutförts korrekt. Jag har flygit långt. Åk mellan flertal öar. Kan du vara snäll att bara få in mig i mitt rum? Är det möjligen så att du har försökt checka in på Bainbridge Towers and Resort? Frågade jag. Rädd att detta var början på ett gigantiskt datorfel. Ja, det är rätt. Jag såg reklamen för öppningen under förra årets final av Vänner och bestämde mig då för att boka. Min familj är välförtjänt av en ordentlig sommarsemester. Berättade han, uppenbarligen upprörd för att behöva förklara sig. Ursäkta? Vilken tid på året sa du att det är? Idag är det den 18 juli. Och istället för att slappa vid en pool med mina barn står vi vid en lobby till ett hotell i ett främmande land utan någonstans att bo. Du måste fixa detta! Enligt min dator så... Jag bryr mig inte om vad din dator säger. Var lite kreativ. Mannen blev avbruten av ett högt dundrande ljud som dönade ut i mina hörlurar. Mina fingrar darrade när jag försökte täcka mina öron. Den här gången lyckades jag agera snabbare, så jag slapp det hemska ringande ljudet i mina öron. Detta var andra gången jag hörde ett buller. Och kunde nu också höra folkmassan i bakgrunden som skrek i panik.
Någon i bakgrunden försökte lugna ner människorna innan samtalet avbröts av tystnad. Utan att kunna bearbeta vad som just hände svarade jag på nästinkommande samtal instinktivt. En kvinna i andra änden lämnade sina klagomål och halvvägs in i samtalet vaknade jag ur min chock när hon sa orden: Bainbridge Towers Hotel. Fröken... Westin. Fröken Westin, har det inträffat någon slags katastrof i lobbyn? Något som lät som om det var jordens undergång? Frågade jag. Ni vet då att frågan måste ha låtit som om det kom från en galen person. Nej. Är detta något dåligt skämt? Tro mig, fröken Westin. Jag önskar att det var ett skämt. Allt jag vet är att jag har fått samtal från flertal gäster från hotellet du är vid. Alla har problem med sin bokning och samtalet avbryts. Har något hemskt ljud. Precis som en explosion. Men om allt är okej med dig så måste det ju vara något fel på min utrustning. Denna gången hörde jag skriken, några sekunder innan mullret slukade upp högtalaren. Chocken, rädslan och bönen av benådning fyllde luren. Jag satt där, hjälplös. Min förlamning bryts av ytterligare ett nytt samtal med en ny röst i andra änden. Hallå? Hallå? Är det någon där? Jag är fast vid mitt hotell. Men de säger att det har blivit ett bokningsfel. Är det någon som... Jag avbröt den äldre mannen som hade ringt. Försvinn från Bainbridge Tower nu! Du måste ta skydd snabbt! Någon katastrof kommer att inträffa! Vart ska jag gå någonstans? Jag har inget rum någon annanstans. Det är därför jag ringer dig. En riktigt bra öppning ni har här. Massa människor som inte kan checka in. Alla lusöker hotellet efter en telefon. Nej, du förstår inte. Du måste fly från hotellet nu för din egen skull. Något hemskt kommer att hända er. Se till att lämna hotellet nu. Du lyssnar på mig. Jag är 82 år gammal. Hur långt trodde jag skulle kunna... Ännu en gång avbryts samtalet av ljudet. Ännu en gång sitter jag där, hjälplös. Igen lyssnar jag på plågorna och skriken av människorna runt om den som ringde. Telefonen ringde igen. Är du på Bainbridge Towers? Inte enligt deras receptionist. Svarade en ung man förvirrat. Lämna byggnaden genast. Få alla att fly för sina liv innan något hemskt inträffar på hotellet. Sa jag i ett desperat försök att försöka få mannens uppmärksamhet. I efterhand kan jag förstå hur dryg jag måste ha låtit. Vem tror du att du är? Jag bokar smekmånadspaketet och jag tänker inte efter denna incident tolerera din dryga attityd. Jag vill att du... Jag avslutade samtalet och ställde in datorn för att inte kunna ta emot fler samtal. Jag slöt mina ögon och undrade hur länge mannen skulle stå där innan hans öde skulle komma. Kanske skulle hans nyblivna fru anlända senare och kanske fortfarande vara okej. Kanske. Jag kände mitt hjärta bultade. Jag behövde en paus. Jag stämplade ut på en tidig lunch. Men ångrade snabbt mitt beslut när min chef gick förbi mig.
Jag hade tänkt prata med dig tidigare idag. Det kändes som mina ordor frös. Hoppas verkligen ingen har avlyssnat mina senaste samtal. Den 13 december kommer en ström av samtal. Bainbridge Towers. Du kommer till slut att lära dig känna igen dem och parkera deras samtal eller säga till dem att någon är på väg för att assistera dem. Sa chefen. Va? Jag försökte få ett grepp om situationen. I fruktan och irritation frågade jag. Så detta var ett skämt? Sitter alla och skrattar ihjäl sig nu eller? Du missförstår mig, svarade han. Den 13 december får vi alltid samtal från den 18 juli 1995. Det var när vårt hotell på ön Montserrat förstördes av ett vulkanutbrott som från en vulkan som troddes vara vilande. Det finns ingenting vi kan göra för att hjälpa dem. Andra anställda låtsas vidarekoppla dem som ringer till oss. Jag visste inte riktigt om jag trodde på hans förklaring eller inte. Jag stod där, chockad. Du har inga vänner eller familj som bor på ett ställe som kallas Nevada eller planerar att befinna dig vid det området runt oktober 2023 eller 2024. Samtalskvaliteten är inte den bästa, så detaljerna är ganska suddiga. Frågade han oroande. Va? Vad kommer hända där då? Frågade jag efter min nyfikenhet tog över. Om du jobbar den 23 februari får du reda på det. Men jag rekommenderar starkt att du inte gör det. Han tittade på mig och begav sig sedan emot sitt kontor. Medan jag begav mig ut för tajmat la jag på minnet att ta ut en semesterdag den 23 februari.